Är du en tankelös människa eller är du en insiktsfull, smart människa som förstår att man måste lyda Jesus för att komma till himlen? Annars skulle inte hela Bibeln funnits med folk som har fått lyda Herren och hållit buden av Herren med introduktioner hur man ska göra för att behaga Gud. Då hade det bara varit en liten lapp som hade räckt med att tro på Jesus så kommer du till himlen. Men det räcker inte. Man måste hålla hans bud och leva i helgelse, heligt med andra ord, och göra vad Herren säger. För att en tro utan gärningar är död. Och jag ska läsa vad Bibeln säger exakt om det här. Jag vill också säga att läs Matteus 25, 31 till 46. Ni kan finna det på min hemsida www.livsvalet.se under viktiga bibelcitat. Där finns det. Det handlar om domens dag och folk som hade hjälpt andra blev belönade och fick komma till himlen, kristna då som hade gjort goda gärningar. Men de som inte hade hjälpt en som frös till exempel med en jacka, om den personen hade en jacka att ge, men bara sa gå och klä dig varmt utan att ge en jacka, den personen kom inte in i himlen. Så läs det, men jag ska läsa vad som står i Jakobs brev 2:20 börjar jag läsa. Men vill du inte inse, du oförståndiga människa, att tron utan gärningar är död? Blev inte Abraham, vår far, rättfärdigad genom gärningarna när han bar fram sin son Isak som offer på altaret? Du ser att tron samverkade med hans gärningar och att genom gärningarna blev tron fullbordad. Så uppfyllde skriften som säger: Abraham trodde Gud och det räknades honom till rättfärdighet och han blev kallad Guds vän. Ni ser alltså att en människa blir rättfärdiggjord genom gärningar och inte bara genom tro. Kom ihåg det, om du kan hjälpa någon, om du kan predika till någon och väljer att strunta i det som kristen, tro inte att du kommer komma in i himlen. En tro utan gärningar är död. Och är du en kristen som predikar att enbart tro räcker, så predikar du ett falskt evangelium och är under förbannelse enligt Galaterbrevet 1:8. Ha det bra, hej!